Vi går ner mot... Hallå allihopa och välkomna till ett nytt avsnitt i Johans Pokémon Go. Vi ska ta direkt här och claima vårat klistermärke. För vi ska faktiskt rensa allting här och lämna plats. Tre platser öppna för att kunna göra ett event som började för 7 minuter sedan. Och vi ska klicka bort från Executor och jag tänker att vi går in här. Vi går in på News. Inte Notifications. Vi ska se. Det har så himla många uppdateringar, eller hur Mikael? Alltså det är hur mycket som helst. Men det är det här va, eller hur? Det där är det som är nu, ja. Det här är det som är nu. Det är en det är mini Sinnoh. Ja, min Sinnoh. Och den kan ju vara shiny nu, eller hur? Ja. Så nu är uppdraget att vi snurrar på alla stopp. Och så ska vi se så här. Vi går ut, så snurrar vi på ett stopp här. Och nu kommer vi få ett sånt... Ja. Och 7-day streak. Riktigt, riktigt trevligt. Men då beger vi oss lite vidare och tar nästa stopp hit, eller hur? Ja, exakt. Och här har vi research. Catch a Pikachu, puzzle or minen. Och i närheten har vi ingenting. Vi går hit lite istället. Och för att notera här lite nu. Som kanske inte alla har märkt eller Mikael har märkt. Att man har ju faktiskt en skugga bredvid sig nu. Ja, jag har märkt. Han har märkt. Ja, det är liksom, vad säger man? Life improvement. Man säger att det är så här. Ja, men det är lite, alltså det är en uppdatering som gör liksom inte märk. Alltså det gör inte... Upplevelsen blir en 0,5% bättre. Exakt. Upplevelsen blir bättre när man spelar. Fångar vi Fanfi. Och det kommer vara den första Pokémon jag fångar idag. Är du stopp? Nej, jag kommer nog hinna göra det. Fanfin, okej, vi runnar från Fanfin. Och jag har ju, alltså jag har inte snurrat på de här nya stoppen. Jag har ju sagt att jag inte ska göra det. Men nu är det en bra grej att göra det. Vadå, nådde du det här stoppet längre bort? Ja. Ja, min GPS gjorde inte det. Så jag ska gå och ta den. Förhoppningsvis. Boom. Okej, där har vi det. Mycket, mycket bra. Och nu snurrar vi på det här helt nya, oj, nya stoppet här. Första gången. Jag tänkte att jag ville spara det för typ när det kommer något så här uppdrag när man ska snurra på, ja men så här helt nya stopp som man inte snurrat på. För jag har ingen anledning att egentligen att snurra på det. Ska vi... Vad är tanken nu då? Ja, nu ska vi klara uppdrag. Nu ska vi klara uppdrag, ja men det var liksom... Make two great throws in a row. Jaha, okej. Men han har ju tjuvkollat. Jag har bara sett det här Pikachu. Det finns ju ingen Pikachu i närheten. Nu fick jag one day streak. Kan man göra så? Vadå? Jag fick 7-day streak och nu fick jag one day streak. Ja, det är helt olika saker. 7-day var på snurra stopp. Ja, men just det. Vad dumt. Det var... Okej, Pikachu, make two great throws in a row. Evolve two normal type Pokémon, okej? Okay? Så om vi tar den här nu. Nidoran. Vi räcker så. Vi drar med en Nanaberry för att den ska vara lite stilla. Och jag får en Ignite. Det betyder att streak is broken. Och det blir lite komplicerat när man ska hålla på och filma. Men vi fick den i alla fall. Men vi klarade ju tyvärr inte uppdraget. Jag tror däremot Mikael klarade uppdraget. Där har vi en Minen. Det är ett uppdrag. Ja, Minen är ett uppdrag, exakt. Så förhoppningsvis kan vi få den nu i Great. Yes, det är helt otroligt hur duktig man är, det är helt otroligt. Du får se till när du ska checka. Ja, checka vi sen. Vi checkar först tillsammans. Ja, det gör vi. Okej, vi har en Alolan Rattata, ska vi försöka ta. Vi bommar den. Ja, det var bara en research, just det. Okej, och så fick vi den. Nu kan vi ta, och så kan vi få en Shiny. Alltså hur många, du kan ju berätta hur många vanliga Rattata och Alolan Rattata Shiny du har jag under tiden. Jag tror jag har 4 vanliga Rattata och 5 Alolan Rattata som Shiny. Så 9 Shiny Rattata. Och man behöver inte så många. Nej, alltså det är helt sjukt. Okej, nu fick jag på falla Alolan och vi fångar den och vi fick den i Great. Vilket är väldigt, väldigt bra. Yes. Och sen ska vi alltså, då kan vi lika gärna evolva upp den här för vi har ju samma uppdrag. Ska vi evolva en till. Och sen ska vi gå förbi fotbollsplanen här då, eller? Antingen så går vi ditåt eller så går vi ditåt. Ja. Det är 2 stopp där och det är 2 stopp där. Och sen om vi går dit så går vi upp till Blackberry sen, eller? Alltså, vi går där och sen Blackberry. Så då kan du titta till dem först. Ja, men då tar vi här först och det blir bra. Okej, då ska jag kunna söka här nu på normal, antar jag. Normal.
Boom! Och vi vill gärna kunna evolva någonting. Men vi tar en... vi bommar upp en till Alolan. Sentry var som dök upp. Stantler, den kan vara shiny, eller hur? Ja. Stantler, ja. Om ni gillar avsnittet, ge det jättegärna en like. Det betyder jättemycket nu om vi kan få en like in på avsnittet här i början. Och prenumerera jättegärna om ni är nya här. Opa! Där har vi den. Boom! Boom, vi bommar ut. Stantlern, där kom Stantlern upp. Stantlern var icke shiny, den var väldigt hög. Stantlern är icke heller shiny. Ja, vi ska hit och ja, vi ska hit. Här är det lite lerigt. Vi tar den här, försöker ta den här Stantlern. Boom, vi får den i en great i alla fall. Och några kanske har noterat att det kommer inte upp lika mycket avsnitt som det brukar göra. Jag har några avsnitt som är på lager. Men det är mycket med plugget som jag då självklart måste prioritera före. Så det är därför det är lite långsammare just nu, så vet ni det. Okej, okay. Då har vi Stantlern och vi ska väl... Ska vi ta första? Hur många har du? Alla? Jag har alla tre. Mm. Översta okay. Då. Ett, två, tre. Nej. Nej. Jag tror det ska vara lite rosaktig. Jag måste fånga. Ja, jag måste också fånga. Jag har en stack. Klart vi måste, ja, jag har en jättestack. Okej, första inte ens nice. Och det här blir ju ny i Pokédexen. Yes. För oss båda. Och den har ju en utveckling. Ja. Som kräver 50 candy och en Unova Stone. Oh, ja, då, oh, där har vi ny i Pokédexen. Då kanske vi kan göra vår första Unova Evolution på kanalen. Kollar vi IV-et. Det är en sån här fin lag. IV-et är sådär. Vi bommar bort den. Vi tar nästa. Okej. Okay. Den kan ju vara shiny. Den var icke. Det är alltid att man ska hålla på och sträcka sin hand här med. Okej, okay. Ett, två, tre. Kör! Upp, upp, upp. Ja! Ah, underbart. Alltså, då drar vi. Bara för att, vi behöver inte. Men nu tog vi en silver pineapp. Vi kör den på en great. Riktigt, sweet. Riktigt sweet, ja. Andra klart. Och den här var 1351. Helt okej, okay, IV. Nej. Inte 1351, det kommer inte vara jättebra. Jo. Jag fick en 359 för första. Ja, men alltså, den kommer ju vara helt okej. Okay. Den kan vara lite PvP. Eller, vad heter det andra nu? Legal? Nej, Go League Battle. Ja, typ. Men det är som ju, har kommit nu. Det är ju PvP. Exakt, det är PvP. Oj, shit! Bara checka lite. Nu har vi mycket, mycket grejer här. Kan man ta till en Rattata till? Ja, nej men exakt. Vi tar en till Janma, alltså. När jag fick min shiny Janma på avsnittet, alltså det var otroligt. Zigzagoon har jag icke-shiny. Fortfarande icke-shiny. Kan jag få min nummer 2 centret? Nej, det får jag inte. Kan jag få min första... Snurra stoppet också. Nidoran! Nej. Och kan jag få min snurrning på stoppet? Yes. Ska vi ta den sista checken då? Ja. Okej. Okay. 1, 2, 3. Kör! Och den visar sig vara en vanlig och lite bättre IV. Ett IV bättre. Ett CP bättre vill säga. Hoppas vi på något fint, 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 fint. Ja, jag är nöjd. Och så åt. Riktigt nej. Jag fick ju, kläckte faktiskt en Snivy med 98 IV. Oh, den här också typ 93. Riktigt, riktigt nice. Ljus superfektig. Nu måste du bara ta ljus. Nu ska vi se. Och de har gjort funktionen svårare. Det går alltså, man kommer inte in på att skriva. Tycker inte du det? De har ändrat det. Jättestörande. På, när man är inne på en Pokémon. Ja, när man kommer in på Pokémon. När man ska snurra runt Pokémonen för man vill se hur den ser ut. Ja. De har gjort det liksom. Det går inte att göra det. Det var det. Vad var nya uppdraget? I båda gym alltså. Fast det här var just en super effective charge. Okej, ja men det är nice. Det passar ju perfekt här. Vi börjar ju närma oss gymmen här. Zigzagoon. Vi tar en. Vi kör på. Till Zigzagoon check. Vi kör på ID. Alla kan ju vara shiny alltså. Här har varit riktigt nice att få en Sandshrew shiny. Då är det dags för check 4 nu. Yes. 1, 2, 3. Kom igen. Nej. Nej.
Alltså jag tycker på något sätt ser den här shiny ut. Uh-huh. För den är så lite brun. Jag vet, det ser ut som en tråkig shiny. Men okej, okay, vi får inte glömma pineapple. Vi har 62 eller? Ja, det kan vara. Men det kan vara ganska bra. Vi går ner dit så tar vi gymmet vid kyrkan, eller? Ja. Tänker jag. Ja, det blir bra. Här får vi gå snett. Inte snett. Och det här stoppet som vi går till nu har jag heller aldrig snurrat på. Ivet är, ja men okej, var ju det. Vi ska se. Ja, man måste gå lite snett. Dun. Mycket, mycket fint. Och det uppdraget är... Evolve to normal type Pokémon. Okej, då tar vi en till. Ja, nu checkar jag bara. Nej, det var synd. 366. Den kommer vara ännu bättre. Och så kommer vi ihåg pineapple. Dags för check nummer 6. 1, 2, 3, gör. Du. Nej. CP:t är okej faktiskt. 68, ja. Oh, det är... Det kommer vara 96 kanske, eller? Vad hade du? 62? 66? Nej, ja, 66. Och den var 93 där. Så det kommer ju vara... Boom, ja, vi får kolla på IV:et här. Vi ska kolla på IV:et. Vi tar våran. Vi appraiser här med. 96. Ja, får vi se. Nice. Dock 14, va? I attack. Ja, det var synd. Vi tar den nästa då. Yes, 1, 2, 3, boom. Nej! Stamp. Nej! CP. Ah. Då drar vi check nummer 8 nu, vi är ganska säkra på. 1, 2, 3, boom. Och vi har en vanlig och vi har ett CP på 56. 71. 71, och den här kan vara nästan 100%. Kom igen. Nej! CP, 55. 61. Kör! Ja, men CP, 57. Synd. Dags, jag är redan checkad, jag är snabb. Och det var en vanlig. Nej! Ingen bra IV där heller. Kom igen. Yes. Nej, Mikael då? Nej. Mikael fick sin shiny nu äntligen. Nej, den attackerar. Och sen var det mörkt. Alltså min telefon, speltelefon som jag spelar in med, som ni ser om ni själva liksom spelande på, den började bli gammal. Den dog liksom, den var på 49%, så att jag på powerbank och sen sänkte den och sen liksom var typ 5% kvar och så var det ingen idé att filma, så den liksom var helt kaputt. Men jag körde vidare ändå på den telefonen jag filmar med och fick tyvärr ingen till shiny. Jag fick tyvärr ingen så här jättebra IV. Det var med Mikael som fick dem med bra IV. Och Mikael, tyvärr så fick han inte någon shiny alls, vilket var synd. Men det som är lite roligt nu är att jag har ju, som ni ser, 3 uppdrag kvar. Så jag kan klara liksom när som helst. Jag behöver inte göra det idag. Jag behöver inte göra det idag, jag kan göra det någon annan gång. Så det kommer vara riktigt nice. Vi har chans att kunna få 3 shiny om vi har riktigt, riktigt tur. Men det vi ska göra nu, bara ta en liten titt här. Och jag och brorsan, vi gjorde lite byten. Det var så här lite, ja men lite event nu, det har varit lättare att få lucky. Så vi körde lite byten och bland annat så fick jag den här. Kolla. Drillburn. Riktigt, riktigt fin. Den är riktigt, riktigt hög. Så den här kommer jag att powera upp såklart. Och evolva såklart, men inte nu. Alltså riktigt, riktigt nice. Sen bytte vi en special trade, Swampart. Men tyvärr inget bra IV, men fortfarande riktigt, riktigt nice. Så körde vi till Cranidos trades också. Fick tyvärr inte någon så här jättebra, ingen lucky, men det var riktigt nice att få det. Och vi bytte en del timber också, men tyvärr inget bra IV på den heller. Men här har vi den då, så nu ska vi se, Mini Chino, jag tror man säger så, Mini Chino. Så vi fick 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 styckna. Och
Jag tycker faktiskt att vi ska evolva våran shiny. Alltså det måste vi göra. Och det som är det roliga med det här nu är att det kommer bli min första Genova Stone Evolution. Så det kommer bli riktigt, riktigt nice. Så den här kan vara bra på PvP, för man vill inte ha max attack där. Så vi drar upp den här nu. Vi lyckas samla 102 candy. Trycker vi våld och vi bombar upp den. Och där reagerar den och där har vi den. Så det kommer bli så himla, himla nice. Och jag tror jag har kanske 4 Genova Stone, så jag har ändå en del kvar. Woo! Ni får skriva i kommentaren om ni fick en shiny. Om ni lyckades få det på de här. Oh, den blir ju... Va? Jättetråkig ju. Ny Pokédexen, det är jättenice. Men det ser ut som en icke-shiny. Men där har vi den. Sinnoh. Riktigt, riktigt fint. Pound och Thunderbolt är en normal typ hela vägen. Riktigt, riktigt fint. Och kolla. De ser ju liksom... Undrar hur den vanliga blir. Det undrar jag. Och det ska vi faktiskt ha en titt på nu, för Mikael gjorde faktiskt en evolve på det. Och det har vi det alltså. Det var allt för det här avsnittet. Jag hoppas att ni gillade det. Jag gillade det. Så kul att börja filma. Haft en liten paus. Och sen de här videorna som har kommit upp nu. De har bara legat på lager. Så jag tror det var typ så här var det. 2-3 veckor sedan någonting. Det var riktigt länge sedan jag filmade ändå, om man säger så. Så lämna jättegärna en like på det här avsnittet. Prenumerera om ni är ny här. Om ni redan prenumererar. Om ni redan prenumererar, så då är ni så himla himla bra. Och om ni tittar ända hit. Det är liksom... Då är det hjärtat, det är så sjukt, sjukt bra. Gå in på min Instagram om ni vill. Johans Pokémon Go heter jag där. Nu får ni ha det så himla bra och ni är bäst, det vet ni. Hej då! Var är alla? Är den svår att kasta på? 96% i vägen som förstör hela thumbnailen! Det kan vara lite bättre än mitt. 1, 2, en klassisk cell.